spring på glidskålen. Det var riktigt svårt. Alltså, jag tycker det var sjukt svårt. Stort frågetecken hur mitt hår ser ut och hur typ jag ser ut. Men god morgon. Hej, jag och Tolk, välkommen till en ny vlogg. God morgon, eller vad ska jag säga, ingen aning. Klockan är 13:19. Alltså, jag måste börja gå upp tidigare. Jag vet inte vad jag håller på med. Alltså, jag går och lägger mig när det är ljust ute. Det är inte bra, det är panik. Alltså, jag vet inte fan vad jag håller på med, fan. I alla fall, jag tänkte lite frukost nu. Och jag är så nice, så jag kokade lite ägg igår. Jag kokade typ så här 7-8 ägg igår. Så jag har massa ägg i kylskåpet nu. Så det enda vi gör är bara skala upp dem. Bara bam på mackan och bara bam, bam, bam. Kolla över mina ägg, de bara ligger och väntar på mig. Ta med mig smör på det. Kaviar. Alltså, det är så jävla många som hatar på kaviar. Eller typ alla gör det. Alltså, antingen hatar man kaviar eller så älskar man kaviar. Men någonting jag har lärt mig, det är att folk som typ gillar kaviar, de gillar andra så här typ konstiga grejer också. Eller konstiga grejer. Fan, det har varit jättekonstigt. Men du vet så här, grejer folk verkligen hatar. Alltså, folk som inte gillar kaviar, de hatar ju kaviar. Sen finns ju andra grejer, typ så här matgrejer som folk hatar. Men de som gillar, de älskar det. Och du vet så här, de som gillar kaviar, ja, de älskar kaviar typ. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag snackar om. Fan, de som gillar mycket så här äckliga grejer som inte, alltså som kaviar, det är inte äckligt. De gillar andra äckliga grejer också. Ja, jag vet inte vem som jag tar med det. Det är lätt skitkonstigt, tjena. Ni kan ju kommentera om ni relatar, fast jag tror inte någon kommer göra det. Kör du ett mack och pre bara? Wow. Alltså kolla på den här mackan, hur fan ser den ut? Vad är det här? Hur blir den så här? Bam, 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 bam. All right, så nu är min frukost här. Jag har 2 bröd. Jag har 5 ägg, men jag ska inte äta alla. Jag äter typ 3 tror jag. Och sen så har jag knarkburken. Okej, okay, alltså fan. Folk kommer ju bara... Nej, jag får inte säga sådär. Där är min frukost egentligen. Kaviar och jävla kaviar på äggen. Och det är väl typ det egentligen. Sen ska jag bara käka där. Och sen måste jag skapa content idag. Så jag vet inte, jag ska ringa Daniel och kolla om han är med och skapar lite content. För jag vet inte, alltså helt ärligt, jag har ingen aning vad jag ska göra. Jag har ingen plan för dagen. Vi ringer Daniel, jag vet att han var uppe jävligt sent i natt, i morse typ. Han hade sovit någonting. Hallå. Tjena. Tja. Hur mycket har du sovit i natt? En timme ungefär. Oj, nice. Du, vi ska skapa content idag. Jag vet, Julie ringde. Men jag kan inte. Varför då? Jag måste höra nu, jag ska i Hässelby. Du är alltid i Hässelby. Jag vet de här senaste dagarna. Men varför är du där hela tiden? Min polare tog ju studenten som bor här, så jag har varit här med han. Och sen så jobbar jag eftermiddag. Du är bakis som fan. Herregud, Daniel. Okej, Daniel är bakis. Jag vet inte, han har typ varit på så här 5 jävla studentmottagningar 5 dagar i rad nu. Och han, jag vet inte vad han håller på med egentligen. Han var badare typ så här 6:30 i morse. Hade inte sovit någonting än, så han har bara sovit en timme. Jag ska äta min frukost. Vi hittar på något annat kul. Så hörs vi och syns, tjena. Vädret idag är, jag vet inte, det regnade hos Daniel. Och han bor dock ganska långt ifrån mig. Eller han är inte egentligen, men nu är han det. Fan vad jag snackar om. Det är ganska fint väder då egentligen. Det blåser lite, det är lite så här, ganska mycket moln. Men det är varmt. Jag tror det är ändå ganska skönt väder. Det har varit väldigt varmt nu de senaste veckorna. Månaden typ. Så det är skönt med lite så här, och annat också. Somaya! Man mår bra när man drar en sobaya. Alltså det är någonting ni måste testa helt ärligt. Kan man undra vad jag håller på med här. Och det är så att jag blev inte riktigt mätt på min frukost. Det var 2 mackor med 2 ägg liksom. Det är ingenting. Så jag vet inte, jag hade 3 kvar. Men jag hade ingen macka kvar. Jag pannade bara äta ägg, så det blir en bar. Det är bara 2 kartonger kvar. Den är skitäckliga tycker jag. Jag vet inte, alltså inte skitäckliga, men ja, det är inte min favorit om man säger så. Sen kan man ju köra någon giveaway på det här kanske, för jag kommer aldrig kunna dricka upp det. Folk har känner om jag ska gymma idag och nej, jag tror inte det. Eller nej, jag kommer inte gymma idag. Alltså grejen är att jag vet inte, det kanske inte var så smart om mig att bada där i förra vloggen. Jag blev typ nedkastad. Jag vet inte, igår fick jag fett ont i örat. Jag är fortfarande fett snorig. Jag hostar ibland och sådär, så jag är inte redo för att gymma. Så kanske typ onsdag i så fall. Men annars, alltså jag vet inte. Sen är det DreamHack snart också, så jag vet inte fan, jag vill inte bli sjuk i DH. Så jag vet inte fan hur jag ska göra. Jag tror jag vilar upp mig, för jag vågar inte liksom riskera någonting och sen bli jättesjuk. För det är bara dumt. Så jag vilar upp mig tills jag är 100% frisk istället, tror jag. Så ingen gym idag heller. I föregående spelade den förra vloggen, då skrev jag ut på Instastory och frågade, ska man köra videos varannan dag under hela sommarlovet? 91% tror jag röstade ja. Fan, ni andra 9%, vadå, varför vill ni inte ha videos varannan dag? Jag fattar inte. Fan, vad många skrev såhär till mig Instagram, bara fan jag råkar klicka nej. Fan, jag klickar fel. Man bara, hur fan kan man klicka fel?
Fy fan då. Nej, men det var sjukt många som ville att jag skulle köra videos varannan dag under hela sommaren. Jag vet inte, jag har blivit fett taggad egentligen bara på vlogga liksom typ varje dag egentligen. Men alltså, jag tror det blir bättre om jag kör varannan dag. För det kan bli svårt att köra varje dag. Och jag livestreamar även på Twitch också. Jag försöker göra det typ så här 4-5 dagar i veckan. Ni som tittar på mina streams, ni vet det. Jag har gjort det i flera år. Och jag streamar också. Och om jag ska ligga på vlogga varje dag kommer inte jag kunna streama alls typ. Så jag tänker att jag kör typ den dagen inte kommer en vlogg, den dagen streamar jag på Twitch istället. Så det blir typ varannan dag video, varannan dag livestream. Om ni inte följer mig på Twitch kan ni gärna göra det om ni har ett konto. Så jag länkar min stream down below. Jag streamar typ varannan dag typ. Så in och följ där. Jag streamar CSGO, Fortnite och typ PUBG ibland. Och ibland bara sitter vi och snackar och chillar. Så det kan vara fett nice att bara kolla in där. Men i alla fall, det var fett många som var sugna på videos typ varannan dag. Jag ska försöka mitt bästa. Grejen är så här, jag kommer självklart inte kunna hålla det hela sommaren. Det kommer vara väldigt svårt. Det kommer komma dagar där jag kanske blir sjuk. Eller jag ska iväg. Eller alltså saker kommer emellan. Det inte går liksom. Och det tror jag ändå ni förstår också. Så det kommer inte kunna gå varannan dag liksom hela sommaren ut. Jag vet inte, sommaren ut är väl typ så här. Jag tänker mig typ hela augusti. Alltså juni, juli, augusti tänker jag mig typ. Jag är fett sugen på det, jag vill göra det. Och jag tänker så här, vi kör så länge det går liksom. Och jag har ingen skola nu. Jag får sommarlov imorgon. Och jag har inget speciellt jag ska göra nu under sommaren. Så jag tänker så här, vi kör igång. Och om ni tar grupp här kan ni gärna kommentera i kommentarsfältet, lämna like på videon. Så ser jag liksom hur många ungefär som typ tycker det är nice. För då vet ni också att det kommer en video varannan dag av Samuel liksom. Så nu är det ganska så här luddigt liksom när det kommer videos. Ibland går det 5-6 dagar det kommer inte videos. Ibland går det 1-2 dagar det kommer videos. Ni vet aldrig liksom riktigt när. Men nu vet ni liksom att det kommer komma en video varannan dag. Och det kan vara ganska nice för er att veta det också liksom. Men och om det blir liksom så här att det inte kommer komma en video den dagen liksom, då kommer jag förmodligen skriva det på Snapchat, Twitter eller typ kanske en Insta-story. Så följ mig på alla andra sociala medier. Det kan vara bra att göra det. Länkar down below liksom. Det är väl typ det. Nu ska jag äta min bar här. Jag håller på att ta min kontroller till tvn. Så jag ska käka den här baren och bara softa. Min brorsa slutar om en timme på jobbet. Och han lovar då att följa med och göra något nice king-king-kong idag. King-king-king-king-king. Vi får se vad som händer. Dagen har bara börjat. Klockan är 1:45. Tjena. Tjena! Wait. Vad har du gjort? Säg inte till någon, men jag bäcknar lite. Jag ska jobba. Men jag vet inte, Tera, hur mycket har du sovit i natt? Jag kunde inte sova. Samt typ 4. Pappa väckte mig 6:30. Jag började jobba 6:50. Nice. Okej, men du är på att göra någonting idag? Ja, lätt. Lätt. Det är så att Ernst, han är, tror jag, är mos. Nej. Jag tänker så här, vi ska kolla på nya Jurassic World. Oh, det skulle fan vara någonting. I mos alltså. Ja, King Kong. Kinga lite. Hämta Julie McDulle på vägen. Vi gör någonting, vi tar på någonting i alla fall. Vi byter om. Vi softar, jag står i kallingar. Ah! Du behöver inte sova någonting, nej. Nej, fuck det där. Det är, oh, jävlar, vilken gud. Han har sovit typ 2 timmar natt och han bara skiter i att sova alltså. Du kommer somna på bion. Man måste skapa content liksom. Ja, exakt. Det är 2018. Det är 2018 man måste skapa content. Kolla med den Jesus. Jävlar, det är limited edition. Kola strumpor. Vad är det där jag ser? Är det ett hål i strumpan? Det är en potatis. Det är en fucking potatis, en potät. Potät. Ja, men nu blir det... Det här är en klassiker när man åker hemifrån, eller hur? Jag måste få massa jävla skit alltså. Åh, jävlar vad spring, spring fort Linus kommer. Okej, Linus kommer. Karlén, eller? Ja. Åh, jävlar. Eller så får inte se. Sobaya! Vi mos nu och jag vet inte riktigt, vad ska vi göra här? Vi ska, vet du fan, oklart. Nej, men vi käkar på O'Leary's. Just det, när jag fyllde fick jag ett presentkort på 500 kronor på O'Leary's. Jag har inte använt det, du har 250 kronor. Ja. Så jag fick mer. Det var typ käk, jag bara käkade frukost, vet inte, de här äggen i morse. Det var det och sen skulle jag behöva köpa typ någon tisha eller någonting. Någon lökigt linne. Alltså några kläder till sommar, jag har inte köpt någonting. Du har inte det? Jag har bara svarta vinterkläder. Ja, så vi skulle behöva köpa några kläder också, tror jag. Let's go. Kanske träffar Kaktus här också, för han bor ju fan. Han hänger, vad säger han, minst 3-4 gånger om dagen när han sa till mig. Kanske träffar en kaktusjävel också, vem vet? All right, så nu köpte jag en tisha här. Jätteliten gullig påse. Jag har typ inga t-shirts, eller jag har, men det är så här, jag har alltid samma på mig. Jag vet inte om ni märker det, men jag har alltid samma känns som. Så jag köpte en tisha, lite så här luftig, skönt, bam, bam, bam. Och sen hittade jag en nice här jeans... Vad var det för något där inne? Jeansjacka så med typ, vad fan var det? Inbyggd. Ja, exakt. Jag tyckte den var skitnice. Så jag tänkte så här, jag tog inte den än. Jag går och kollar på andra butiker om det finns något annat liknande också. Kan jag kika lite vad som finns liksom. Så om jag inte hittar något annat, nice, då går jag tillbaka och köper den sen. Deal.
Deal. Deal. Deal. We are handling, shopping with Sommel B2 at H&M. Hittar faktiskt inte jättemycket grejer. Han var ganska urringad, känner jag. Så den lämnar vi tillbaka på plats. Ganska svårt att hitta kläder när man har bickor. Så, nej, jag ska bara känna. Nej, men helt ärligt, jag vet inte riktigt. Jag behöver hitta t-shirt. Men alltså, Mall of Scandinavia är stort. Men, jag tycker inte de har så bra utbud, är det? Nej, alltså, det är för överhypat. Det är för överhypat, Galia. Mm. Ben, sluta hypa upp den här. Minns ni vad jul låt i senaste vloggen? Åh, oh, fy fan. Fy fan. Alltså, har sagt, ost i livet, vad mer ska jag säga? Alltså, exakt samma ljudeffekter var det i förra vloggen också, bara Fy fan, vad gott. Fy fan, vad nice. Nej, jag får säga 10 av 10. Vad tog du för skit? Lyckshake birthday typ. Jävligt nice. Alla bara gottar sig, jag sitter här, ingenting. Men jag förbereder mig för O'Leary's. Okej, vi är inne på O'Leary's nu och jag vet inte riktigt, vad ska ni ha boys? Jag vet inte. Skulle du ens ha till det? Ja, fan. Du, det är max, alltså det förrätt och varmrätt och efterrätt och jävla massa vodka. Skoj. Jag har ingen aning vad jag ska. Jag kollar här just nu. Men det kanske blir en burgare, helt ärligt. Men jag kollar med start och grej först. Sen det kommer att hitta någonting. För jag vet inte just nu. Jag tror det blir en burgare. Alltså jag vet inte. Jag måste sitta och äta burgare. Nej, jag ska bara. Jag äter burgare hela tiden. Burgare i mitt hjärta. Okej, så här är min starter. Jag vet inte. Just det, det är sen vi äter hemma till, eller hur? Ja. De är skitgoda. Ja, sån där man faktiskt. Ja. Åh, oh, den är gott på morgonen. Vad tog du? Nachos. Robin, vad tog du? Jag tog hot wings och någonting, jag vet inte vad det var. Var det nice? Ja, det var fett gott alltså. Ja, jag måste käka så jävla hungrig. Ooh, vad käkar jag? Fan nice, tog en burgare med lite King Kong grejer. Vad tror du? Jag vet inte fan vad den heter. Samma som din fast med aioli. Aha. Och du då? Någon jävla chilibug, vad fan är det här? Han hittade på sina chips också. Han fick fan Lidl chipsen innan alltså. Det var ju en gurka. Vad käkar du då? Han käkar resten. Boston Celtic burgare. Den är en klass. Det är en klassiker alltså. Shadowdippen? Inte jag. Tog du samma? Nej. Vad fan är det här? Det var gott. Nu ska jag käka. Må bra. Tjena, jag vill snacka med Greve. Han sitter häktad. Ska man få prata med honom eller? Det är lite jobbigt. Greve här. Snacka i luren. Du ringde i fel nummer. Greve ett nummer. Vad är det för nummer? 0. 7. 0. 7 3. Sen kan jag inte säga mer. Nu är det King här. Vi är i vloggen. Ja, tjena. Nej, vad sick. Nu kommer sista King här. Tjena. Sobaya! Jävlar, jag årets jävla mat kom efter den här O'Learys burgen. Och jävlar vad mjuka de var. Fan vad sjukt. Jag vet inte, i förra vloggen så åt jag också i hamburgare. Oj, det gjorde jag fan. Jag åt hamburgare i förra vloggen. Alltså, min mage kommer bli stor snart. Nej men alltså, grejen är att jag åt grejer för typ 400 spänn på O'Learys precis. Så det var gott. Men kaggen tar lite för sig själv nu. Men det var det värt. Det var gott. Medan vi satt upp på O'Learys så behövde Julle lite pengar. Julle! Jag är i maskin. Jag lägger in 100 kronor, jag tänkte såhär, ska man käka eller inte? Så tänkte jag, vi lägger in 100 spänn om man använder Samuels rabattkod. Tjena. Vann 1,7. Lite enkelt. Han vann 1,7 på såhär, vad heter det? På typ, vad körde du ens? Blackjack. Alltså den här grabben är sjuk på Blackjack, han har vunnit riktigt mycket. Så 1,7 vann han på typ såhär, jag menar 20 minuter. Den här började jag kolla på förut, jag tycker den var fett nice. Jag vet inte, jag tror jag köper den. Jag testar den igen så får ni se vad ni tycker liksom. Ja eller nej, his or this. His or this. Tänk dig en bättre outfit, alltså nu är det så här löket så här. Den är nice. Den är nice. Ska jag köra? Kör på den. Ska jag klippa? Klippa. Då klipper vi. Psh. Tackar. Samma. Kopp. En sån här högtalare tänkte jag köpa till Sunburst. Sen nu ser jag stor den är. Jag är ändå glad att jag inte köpte den, men jag tänkte testa den nu. Jävlar sjukt. Kolla, jag har så här mycket ljud på. Nej. Tidigare ska tanka bilen här och vi bara kingar runt lite. Jag har ingen aning. Ska jag tanka? Yes. All right. Alltid jag ska tanka. Allt ut en gång typ. Okej, en gång typ. Okay, jag är inte bäst på att tanka alltså, jag vågar du låta mig göra det ens? Oh. Tanka nu. Kan du köra? Okej. Vad ska jag ta? Ta den med bilen bara. Din bil där, ja? Ja. Det borde vara det. Jag kör, vad fan. Det är diesel. Eller? Ja, det är så. Är det rätt där? Är det diesel? Ja. Fucking dum i huvudet. Vadå? Det är bensinbil, jag fucking pajas. Höll han på att tanka diesel? Japp, yep, han har på att tanka diesel. Vadå, det här är väl? Det är bensinbil, fucking pajas. Det går bra för Samuel. Där ja. Du ser om du kan stanna exakt på 100 då.
Det är sant. Den där är godkänd, eller vadå? Ah. Typ 100. All right, så är ni hemma och det här var det jag köpte. Jag köpte den här och köpte den här tishan. Och jag vet inte, det var ändå nice. Jag behöver nya kläder typ. Det känns som jag har haft samma så jävla länge nu. Jag vet inte riktigt. Men i alla fall klockan är 9:15 nu. Jag kom hem och vi var inte ute så länge. Det var en ganska chill dag. Det hände inte så jättemycket om jag ska vara helt ärlig. Så är det. Alltså jag lägger upp vloggar liksom varannan dag nu. Och det är så, vissa dagar händer inte så här något speciellt liksom. Vissa dagar kommer det hända riktigt nice grejer liksom så här. Wow, wow, wow. Det är DreamHack snart, jag säger det hela tiden. DH och Jönköping. Jag har mycket planer i sommar faktiskt. Jag har tänkt att resa en del faktiskt. Och självklart med mig vloggen och överallt. Alltså jag vet inte. Och sen kommer ju gymmet snart, jag blir frisk. Så det kommer komma en massa gymvloggar också. Så jag vet inte, jag får mycket frågor. Bara när kommer nästa gymvlogg och så vidare. Så det kommer, jag ska bara bli frisk. Och jag får sommarlov imorgon. Vilket är sjukt nice. Så sen är det bara bam, bam, bam. Jag satte mig nu med datorn och kollade på lite så här optical illusion bilder. Jag vet inte, jag tycker sånt så här fett coolt typ. Jag hittade en bild här. Och då är det liksom, det är bara massa träplankor. Man ska hitta en katt någonstans i den här bilden. Och det tog mig, alltså, det tog lång tid innan jag hittade den här katten. Jag fattar inte, jag tycker det är sjukt svårt. Så jag tänkte så här, vi ringer dit min brorsa. Så vi kollar om han kan hitta katten. Vi testar bara, för det här, alltså det här. Jag vet inte, om ni har så här flera optical illusion grejer, videos eller bilder, skicka dem till mig. Typ så här, insta DM eller tweeta till mig. Så kanske jag tar med dem i någon video typ. För jag tycker sånt där är skitkul. Jag kanske typ kan ta med typ en sån varje vlogg typ. Så kan du typ så här få en shoutout eller någonting. Om du som skickar in den, det vore ändå nice liksom. Ringer vi han här, vi ringer han på FaceTime. Okej, okay, han svarar inte. Jag går in och hämtar han i rummet, chilla. Okej, okay. Vet du vad det är dags för? Vad är det? Åh, nej. Åh, en sån där igen. Kom hit. Det här, vänta. Okej, okay, du ska hitta en katt på den här bilden. Jag lägger upp bilden här på bilden. Så får ni se. Du ska hitta en katt någonstans här. Den var riktigt svår, alltså jag tycker den var sjukt svår. Alltså en riktig katt eller bara? Ja, det är en riktig katt. Den gömmer sig någonstans här på bilden. Långt det tog det för dig. Okej, jag ska vara ärlig, jag fuskade. Jag scrollar ner och kollar vart den var. Men det får inte du göra. Jag får inte det. Nej. Val. Nej. Jo, där. Åh, jävlar. Yay. Jag känner svårt. Typ alltså, men fan. Det här är ju en fejkkatt alltså. Nej, det är inte det. Det är ingen fejkkatt, det är en riktig katt. Ser den ut sådär? Ja. Ögonen är inte sådär. Det är sjukt. Och där var den här videon slut tyvärr, tror jag. Jag har suttit och redigerat nu här i typ kanske 2 timmar. Det är lite problem med Sony Vegas faktiskt. Med redigeringsprogrammet. Jag har lite problem med Sony Vegas. Men och jag vet att Sony Vegas är inget bra redigeringsprogram man ska redigera. Jag kan inte prata, vad fan är det problem med mig? Jag har lite problem med programmet i alla fall. Och jag skrev ut på Snapchat och bara, kan någon hjälpa mig? Så det var någon jävel som hjälpte mig. Jag heter Kevin, så big shout out till dig Kevin. Tack så mycket för att du hjälpte mig. Det är typ det. Om du tycker att videon, glöm inte att lämna en tumme upp. Prenumerera på kanalen ny. Och glöm inte att följa mig på Instagram också. Sampe, vet du det där. Försök vara så aktiv som möjligt, som jag säger hela tiden. Men ändå så är jag inte så aktiv. Fan, jag försöker. En ny video i övermorgon kommer ut förmodligen. Jag ska försöka hålla nu varannan dag resten av sommaren. Om det inte kommer någon dag, då vet ni att då är det för att jag inte kan typ. Men jag ska försöka hålla det så bra som möjligt. Så annars får ni det fett bra. Vi hörs i nästa video. Peace, motherfucking out.